välkommen till Naturliv. Idag ska vi åka ut till älven och grilla. Det är 5,5 grad. Så häng med! Nu är vi framme. Ska vi bara se så är inte någon här. Kolla på dig. Sådär. Det var några som mamma kände. Så nu ska vi gå och hämta våra saker. Han har det tidigt att börja köra motorcykeln när det är snö överallt. Nu är vi ensam. De får och det visade sig att det var bekanta till mig som var här. Jag sa ju det till dem. Ja, du sa ju det. Förlåt. Jag ska inte upprepa det. Så nu ska jag bara grilla min sista korv. Och sen ska vi väl ta en promenad efter älven och se vad vi ser. Se om vi ser någonting, menar jag. Det är folk ute och fiskar här nere. Men jag vet inte om de har fått något. Sen så sa jag i förra uppdateringsklippet att jag skulle visa hur man gör när man packar. Eller hur jag gör när jag packar för mindre tälttur. Det kommer nog ta ett tag eftersom att för det första så går jag skola på veckorna. Sen är jag ganska trött när jag kommer hem så... Helgerna, då försöker man vila, men det kommer, jag lovar. Jag ska göra en uppdatering. Jag har en del saker redan i bilen som liggunderlag. Det har jag uppe i takboxen. Sovsäck och tält, det tar jag ju när jag ska ut. Det vill man ju inte ha liggande i bilen eller takboxen. Av två anledningar. Det kan bli stulet, ett. Och förstört av fukt och de möbler. Så sånt tar jag ut när jag ska använda det. Men jag kommer göra en liten film om de få grejer jag har med mig. Beroende på hur länge jag är ute. Men nu är det kort turer. Alltså max 2 dygn. Det är sånt jag kommer visa vad jag ska ha med mig. Jag hade ju tänkt för att tälta nu i helgen. Men... Det har tö så mycket så går du ut i det här, då sjunker du ut i midjan. Det är jätteblött. Så det blev ingen tältning för jag vill inte ha blöt utrustning. Men nu ska vi grilla klart och så ska vi ta walk. Ta en liten promenad, visst? Mm. Så vi ses sen. Vad sa du? Jag är på väg. Jag vill bara se så vi inte glömt nå. Det är lite svårt att gå här där de har kört skoter. Ska jag kolla här? Ska jag hoppa? Ska jag? Ja, det kan du göra. Du föll ner. Ska vi få på ett annat ställe? Ja, det är ganska djupt ändå. Ja. Se hur mycket snö vi har. Här kanske? Nej, men där har de ju plågkarmarna. Vad gör du? Sitter du fast? Ja, jag måste grava ut mig. Men upp, är det armen? Ja! Och så får du snö in i handsken. Ah!
Sälen har landat. Va? Sälen har landat. Ja, på Mars. Där borta står de och fiskar. Undrar om de har fått något. Så, nu ska vi åka hem. Vatten har på andra sidan. Vi ska åka hem. Och ta det lite lugnt, för nu är det ju helg. Så då ska man återhämta sig också, har jag fått höra. Så det är väl bara hemma och göra det då. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!